Det i alla fall. Jag tror. Jag har suttit där inne och pratat lite med Dagmar. Pratat? Se nu vad du har suttit där och gjort. Ska du verkligen gifta dig med den där lilla tösan, va? Vadå? Har du någonting emot henne, eller? Nej, inte henne. Alltså, menar du på att det skulle vara något fel på mig, kanske? Inte direkt, kanske, jag men... Jag ska tala om för dig att här finns resurser. I den pungen, ja, men hur är det i den andra? Jag är erfaren, stilig och har vid ett flertal tillfällen iakttagits någorlunda nykter. Jag är erfaren.